The best of Blues Brothers. Well, I can bust better, baby, when your man is. When your man is. A good time, Papa's gonna poison you. It's gonna do the jailhouse rock. Blues Brothers värstingar. Nyårsdagen 10-8. Michael och Kathy åker på kärlekssemester till en grekisk ö. Där möter Michael den vackra Lina och blir häftigt förälskad. Men dramat tar en mycket oväntad vändning. Se Daryl Hannah i Summer Lovers på söndag 20:10 i TV4. När du får halsbränna, ta Gaviscon. Hjälper snabbt och skonsamt inom 15 minuter. Gaviscon, skumsläckaren mot halsbränna. Stopp! Använd igen och minska avfallsbergen. Flytande via refill minskar avfallet igen och igen och igen. Glassen till nyår heter GB Gräddglass. Denna vecka kan du köpa 5 paket GB Gräddglass för endast 35 kronor. Gott nytt år önskar ICA-handlarna. Brisso är en smaksak. Och smak måste upplevas. Brisso är en njutning för alla sinnen. Mamma! Älskling, tar du vällingen? Vispen, vispen, vispen. Jag hittar inte vispen. Vadå vispen? Du behöver ingen visp. Det är bara blanda och skaka. Det är färdig. Findus välling. En bra start på dagen. Det finns en knorrsås för alla tillfällen. Från klassisk bearnaise till mörkel champignon. Den här åkningen tar 20 sekunder. Lika ofta blir ett nytt Forbaforsögol klart att gå på i Sverige. Detta innebär att varje år läggs Forbaforsögol vid 500 000 rum. Lägg även du in ett nytt golv från Forbaforshaga. Det här är en nyhet för dig som bestämt dig för att sluta röka. Nicorette nikotinplåster. Nu receptfritt på apoteket. När vanliga brunstensbatterier måste ge upp, fortsätter Duracell att bara gå och gå. Duracell räcker upp till 6 gånger längre. Du som har fått spelet Insikt av oss. I år får du nya spännande spelversioner. Fascinerande frågor för vuxna och egna frågor för barnen. Insikt, världens kanske mest kunskapsutvecklande familjespel. Glädje och nytta under hela året. Trevlig helg från ett företag som tänker på dig. I över 100 år har Philadelphiaost varit en amerikansk favorit. Ett gott och magert pålägg, bredbart direkt från kylen. Prova Philadelphia till bröd, kex, frukt eller grönsaker och upptäck den syrligt friska smaken som låter alla andra smaker komma till sin rätt. Philadelphia med den friska, milda smaken.
Ta en halv avokado och skiva den. Hacka lite lök. Rosta en brödskiva. Lägg på Abbas svarta och Abbas röda kaviar. Lite citron. Och så crème fraîche och en dillvippa. Väldigt enkelt och väldigt gott. Ja, nu är klockan mycket, men än är inte kvällen slut härifrån TV4. Vi ska nämligen bjuda på en amerikansk komedi från 1989. Med bland andra Randy Quaid i en av rollerna. Den handlar om hur marsianer invaderar jorden. Och de vill ta över precis allt det som vi människor pysslar med. I tusentals år har vi studerat er människor och allt ni gör kan vi göra bättre. Så vad ska vi med såna här som henne till? Passa er, för nu kommer vi.